första kvällen, pojkar. Finns ingen viktigare. Sätt det hela sommaren. Amen på det. Välkomna till Gröna Lund, Stockholms enda nöjesfält. En, två, tre, fyra. Oh yeah! I don't care if nobody's... Ta-da! Lura folk i en del av vårt jobb. Det finns inte en enda studerande som skulle bli. Det är smarta. Kör vi!